Så folk, välkomna ska du vara till ett sprillans ny GTA-video här på min kanal. Jag har fått reports, säger man så på svenska, reports. Jag har fått notifikationer i min lilla app, alltså i min mail då. Om att det har kommit en ny update. Nej, Arthur. Inte vara bråkig nu. Nej, vad fan ska du... Hallå? Han... Du tog mitt vapen. Du tog min motorcykel. Du lämnar tillbaks min motorcykel, Arthur! Hallå? Lämna tillbaks min motorcykel. Gott folk, jag har fått en update. Tack så mycket. Tack. Nej, inte skjuta Arthur. Jag har fått reda på att det har kommit en ny bil till detta spelet. Och ni vet, förr i tiden så pimpade jag ju alla bilar som fanns. Och det gör jag ju inte längre. Men jag tänkte att vi skulle ta och kika in den här bilen. Den är en helt vanlig bil som går att köpa på Sothern Andreas Super Autos. Jag har aldrig uttalat det rätt i mitt liv, men why not? Det här är en Karin Bår, gott och folkom. Och det här är en epatraktor skulle man kunna säga. Det ser i alla fall väldigt likt en epatraktor. Och jag har ju faktiskt gjort en annan video här en gång i tiden. Där jag faktiskt pimpade en epatraktor. Det var ju inte riktigt en epatraktor i spelet då, men det är ju inte det här heller egentligen. Så jag tänkte vi kunde göra en pimpar epatraktor 2.0, och det blir den här videon. Först ska jag bara ta reda på vart jag ens beställde den här till. Vart beställde jag den här till? Och det, ja, ah, det är nog hit bort. 8-årig GTA, jag kan fortfarande inte navigera. Ja, oh, jävla illa. Woo! Så. Nu tror jag vi borde hitta den. Våning nummer 3, va? Office nummer 3. Nej! Åh, oh, jävla skitsamma. Kunde gått illa. Det gjorde det inte. Schysst då av Arthur och inte varken spränga min motorcykel eller skjuta mig. Det tyckte jag var snällt. Ah, om ni tycker att jag låter anfådd, så är jag inte det. Då vet jag inte varför ni tycker det. Men om ni tycker att jag låter förkyld, då vet jag faktiskt inte om jag är det heller, helt ärligt talat. Men jag är täppt i näsan och det är sjukt irriterande. Jag börjar tro att jag är pollenallergiker, vilket jag aldrig någonsin har varit förut. Men ja, man kan väl ändra sig, antar jag. Kolla här. Här har ni den. Ser inte det här ut som en epatraktor, då vet ni fan alltså gott om folk om. Vi tar med oss den in och så pimpar vi den och sen sticker vi ut. Mike Väderkvarn, what the fudge? Så. Gott om folk, om vill ni ha mer pimpvideos här på min kanal, så glöm då inte lämna en fet tumme upp och en liten kommentar som säger ja, vi vill ha mer pimpvideos. Ska vi se, Armor. Nu kommer jag ihåg att jag alltid hade min kamera längst upp till vänster där, som förstörde. Nu har jag ju inte det längre, vilket är nice. Nu är den ju ner till höger där. Fast det är ju bara idag egentligen, annars brukar den ju vara lite överallt faktiskt. Nu är frågan, ska vi pimpa den här så att den blir en fetingbil, eller ska vi pimpa den så det ser ut som en epatraktor? För i sådana fall så låter jag nog stocken vara kvar faktiskt, om det ska vara en epatraktor. Fast epatraktorer nu för tiden har ju så jävla mycket skit på sig. Kolla sånt här liksom. Alla epatraktorer i Strömstad har extra ljus och grejer. Typ så här. Så där, så får det bli. Det där, klassiskt epatraktor. Epatraktor look, heavy duty bullbar. Så. Full pump på enginen, exhausten då. Finns det någon cool? Där har vi den. Eller den där kanske. Nej. Där har vi den! Ja, even better! Kolla på det där! Rätt upp! Här har... Kom igen, ni kan inte säga att jag har fel, för det har jag inte. Har epatraktorer sånt här? Snorkel! Nej, det känns inte... Ja, kanske. Vi skiter i snorkeln. Hooden brukar alltid vara så här överpimpad på epatraktorer. Kanske inte riktigt så pimpad. Det där var ju för sig jävla coolt, men...
Okej, det fanns inte så mycket överpimpning. Det är typ den här eller den här. Den här kanske då. Eller den här. Det här känns mer. Nej, men den här får det bli. Det blir liksom inte too much. Neon, såklart. Eller inte neon, men senare i alla fall. Xenon kit. How about yes? Frågan är vilken färg vi ska ha. Jag tror faktiskt inte, bilar får väl inte ha neon under får de ha det? Jag får mig att back in the days, när jag var ung så hade vi en switch som satte på och stängde av det där för att det inte skulle bli för många poliser som som åkte i fatt så att säga. Livery. Vad har vi här då? Ja, det var någon riktigt töntiga rackare. Åh, oh, herregud. Det här hade Softies gillat. Det här känns som Strömstad Epa-traktorerna. Antingen är de fruktansvärt bra, alltså coola, eller så är de helt trasiga. Jag gillar ju den här alltså. Men vi kanske ska bara göra någonting så här. Kan vi inte bara säga att det är en amerikansk epatraktor? Hur funkar det i USA förresten? Nej, det blev för mycket. Det blev way för mycket. To be honest. Vi borde bara göra någonting litet på det faktiskt. Typ så där. Fast en annan färg. Så där kanske. Guld. Det här är inte det snyggaste jag har sett. Men vi kör den där då. Det måste ju vara lite epa-feeling ändå, gott folk. Eller hur? Nej, vad gör jag? Hur funkar det i USA? Finns det epa-traktorer eller får man köra överallt, var som helst med sina bilar? Roof, vad har vi där då? Öppen, nej vi tar stock. Ja, vi sänker den, såklart. Transmission, bumpar upp den till max. Truckbädd! Givetvis, den här. Behöver inte ens kolla på de andra. Ja, okej då. Den där var i och för sig också lite epig. Du vet. Med mycket ljus och skit. Den såg ut som en likbil här plötsligt. Den här, eller den här. Den här. Nej, det får bli den som jag har faktiskt. Så, turbo på. Varför inte? Vi behöver en snabb. Åh gud, nu börjar det. Nu börjar det. Ska man gå igenom alla de här hjulen som finns, då tar det ett år. Vad tycker vi om de här? Deluxe. Jag gillar dem. Jag tar dem. Du vet inte vilken färg jag ska ha i och för sig. Almost indestructible. Vad snackar du för skit? Okej. Okay. Windows tinted eller? Nej, det blir inte... Vi tar det lite halv... Alltså alla epa-traktorer har ju typ tintade Windows i Strömstad. Men vi kan ta lite halvtinted i alla fall. Jag tror att det är fett olagligt att inte ha det. Eller att ha för mycket. Respray. Primary color. Classic. Okej, den tog hela bilen. Försöker tänka på vilka typer av färger jag har sett på epa-traktorer här i stan. Men det här känns lite som en epa-traktorfärg, va? Kanske till och med den här. Den här. Blått och svart. Ja. Nej, det får nog vara svart där faktiskt. Så. Och sen... nej men blått! Blå neon, blå bil, svart, blått, bort, blått. Jag gillar det. Vad skulle vi ändra mer? Det var ingenting mer, va? Ja, det var däcken, ja. Men det gjorde vi ju till slut. Wheels, wheel color, tires, soda, smoke. Men då kanske vi kan ta svart där. Så. Wheel type. Ja, den där behöver jag inte pilla på. Okej, okay, exit to the ground. Jävlar vad gött den låter då. Helt ärligt. Oh, kolla, den brinner ju. Alltså, den svänger så äckligt dåligt. Oh my god, vad dåligt den svänger. Fy fan, vad dåligt den svänger. Ja, oh, den är helt hemsk att hantera på gatan så här i alla fall. Men... det är väl mer en offroad-bil ändå, va? Är det inte det? Ska vi sticka upp med våran offroad-epa upp i skogen kanske? Upp i Hollywood Hills?
Flytta på er! Rött ljus, tur att ingen polis var där. Oh! Känner ju en här som håller på att utbilda sig till polis nu. Han hade inte varit glad. Han har sagt så här, nej. Det där är inte okej. Okay. Åh, det här hade varit coolt att ha med han i ett avsnitt. Och så hade han fått se mig köra bil här i LA. Och så hade han bara fått typ lägga in ett rött kort varje gång jag gjorde någonting fel. Åh jävlar. Det hade inte blivit något annat än röda kort, to be honest. Ja, det här var ju dumt. Det här var jättedumt faktiskt. Så. Jag vill egentligen bara upp här. Upp och köra i offroad lite. Fast det här är ju inte offroad. Det här är ju, eller ja, det här är väl mer offroad än någonting i och för sig. Okej. Okay. Ska vi se om den går rätt upp på backen här då. Nej men det här känns ganska bra. Är den kontrollerbar? Ja, men i den här hastigheten är ju ingenting kontrollerbart i och för sig. I alla fall inte i offroad. Den ligger lite ostabil kan jag tycka. Hoppa lite. Fast å andra sidan, vad hoppar inte på det här stället? Det är för fan mer, det är mer gropar än i en puckelpist. Men ändå, dock, jag gillar den. Fan, den låter inte som en Nepa. Den låter lite för mycket. Det låter som en riktig bil. En Nepa traktor låter ju inte alls lika mycket. Förutom de Nepa traktorerna som åkte runt utanför kontoret. De lät ju något så grönjävligt. Och så sköt de hela tiden. Eller sköt gjorde de inte. Men de small ju. Varje gång det var någonting så bam, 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 bam. Tyckte de var coolt, vet du. Kom det eld ur röven på dem och så smällde de galor. Så. Ner här. Gott folk, by the way. Vänta nu, vad är det här? Är det dimma jag ser? Här uppe på kvällen. Åh, här vill jag inte ner. För då blir min... Det här är inte bra, det är vatten här uppe. Jag tror vi får åka upp igen. Gott folk, är det så att ni vill vara med i Sovi-race i framtiden? För det har kommit på tal att vi ska köra lite Sovi-race. Då är det så att jag spelar oftast in runt middagstid. Alla dagar i veckan, förutom helgen. Och... Om det är så att vi kommer köra Sovi-race. Ja, nu är det ju inte riktigt Sovi-race då. För Softies kommer inte vara med. Så det blir i sådana fall jag, Figgen och ni. Så får ni joina min Discord. Länk finns i bio. Tänk nu på att den här Discorden måste man ha mobilnummer och hela skiten. För att kunna joina. För att det inte ska finnas några troll whatsoever. Så där kan ni joina om ni vill. Och då kommer vi eventuellt köra Sovi-race i framtiden. Bra för er att veta om ni skulle vilja joina. Men här har ni den. GTAs nyaste EPA. Nu är ju inte detta en EPA, men det är en jävla bra clickbait, eller hur? En annan grej här är ju då att jag måste på något sätt jag måste fixa till här med Sovi GTA crew här igen. Jag vet inte om vi ska starta ett nytt crew eller om jag bara ska köra vidare på det gamla. Det lättaste blir kanske att starta ett helt nytt och låta folk göra som de vill faktiskt. Jag får kolla lite på det. Men gott om folk om. Nu vet ni det. Sovi-race kommer komma i framtiden. Glöm inte att joina upp och glöm inte att hålla utkik efter det på Discorden. Så får ni ha en fortsatt fin och trevlig dag. Ha det gött nu! Hej då!